Tjena allihopa, Nico här och välkomna tillbaka till Minecraft! Yes! Det känns jävligt gött att göra och tillbaka och köra Minecraft. Det var otroligt länge sedan. Jag har faktiskt inte tid på att spela det här spelet liksom i en Let's Play eller någonting där jag bara bygger för mig själv. Jag spelade med lite polare och bara gjort några sådana random grejer, kört några adventure maps, men ingenting som detta än. Så att jag är sjukt laddad. Jag har haft så jävla mycket strul med Sony Vegas och Action som jag använder för att spela in. Fattar inte vad felet är, men jag tror att jag har löst det från och med nu, om man ska vara helt ärlig. Så, jag tänkte dra igång och spela lite Minecraft här. Jag bygga på. Var är det någonstans? Jag har fixat en sån här railen. Grotta direkt. Jag har grotta där borta också, så här. I alla fall, de vill inte, fan jävla Sony Vegas vill inte ta in bilden. Fan och Action som jag använder, den ville fan inte spela in mitt ljud. Så att jag gjorde typ så här 5 starter på den här jävla serien och får starta om världen helt och hållet varje gång. Så att jag känner nu att nu är jag riktigt på G här. Så jag skaffade mig så här railen. Jag tänkte, nej, jag kan faktiskt bjuda in folk att störa när man ligger ett ensamt block så här, så vi sätter det typ där, så är det typ symmetriskt där borta. Tvångstankar Deluxe 2000. Jag tänkte att jag börjar bygga här ganska i spån här. Det här, jag tänkte att ta in folk. Så långt jag tänkte att folk skulle kunna komma in här och bara hänga liksom en vecka, bygga en liten stuga. Kanske till och med vara som ett litet pris någon gång i månaden, att man kan bli medlem och få spela med Raylem helt enkelt. Och få vara med i gänget liksom. Så det kan vara det som blir som ett litet månadspris eller någonting inne på den månaden, i slutet av månaden. Lite sån här löningsgrej, alla som kollar på det är säkert barn ändå. Men, inte sämre för det, tror jag. Eller, jag vet inte. Det är helt upp till er. Fan, åsikter ni har. Jag har inga åsikter. Jag skiter i vilket. Fan, lät ännu dummare. Fan, jag skitit. Nej, jag är tyst. Jag koncentrerar mig på spelet helt enkelt. För jag kan tydligen inte prata som en normal människa då. Eller någon annan gång. Någonsin. Så, hittade en lilla grotta, tänkte jag. Det är kanske bäst att bygga in den här. Det påminner lite om... Fett vad jag påminner om. Nico Niklas Minecraft-serie. Första avsnittet hittar vi en grotta. Och där vi bor i. Och det ser lite ut sån här. Det är som en liten tunnel liksom. Bara att det var någon tunnel som gick in här på sidan typ. Jag kommer inte ihåg hur den var helt och hållet. Men det var typ så här. Nästan typ var det ju. Så, känns stabilt. Vi ska se här. Vi ska bygga lite grejer. Vi ska hugga ner lite mer träd också, ska vi göra. Det känns som att det kommer behövas. Så vi kan bygga igen oss lite här så vi inte riktigt fastnar i att bli döda där på natten. Så det är lite prio. Getting wood fick jag nu. Det var för kanske för att jag använde något annat än min hand. Alltså sånt där. Aj, mitt öga kliar. Det är jobbigt nu. Jag har helt mycket allergi. Jag får be om ursäkt att klippet inte kom ut igår som jag sa. Det är därför det är sent. Men för att kontra mina misstag, mina fuck-ups, så får det 2 klipp idag. Kommer komma ut ett nu på dagen. Och jag kommer också skicka ut ett lite senare ikväll. Så att det är lite som ett förlåt, så kommer du få 2 avsnitt Minecraft under dagen idag. Och sen självklart imorgon så kommer också Stardew Valley. Men jag vill även ändå nu, när vi ändå sitter här och pratar om det här, så snälla, kom med lite tips om vad ni vill se på lördagar. Vad är deras lördagsvideo ni vill se? Jag har redan hittat det klipp jag tänker göra på söndagar. Det kommer vara lite Nico prata, vilket är... Det kommer vara ett random gameplay av precis vad som helst. Och jag bara pratar om något kul ämne liksom som jag tycker är gött. Någonting jag läst i tidningen, någonting jag har tänkt på, någonting jag drömt om. Det kommer vara något helt random, bara jag snackar lite om något helt random sak. Och dela några av mina gravt störda åsikter. Inte åsikter, jag känner mig lite mer som en idémänniska. Nej, inte en idémänniska. Jag har ett annorlunda tänk, så kan man säga det. Jag är speciell, jag har karaktär, som min mor en gång sa. Så vi kör på det helt enkelt och undviker allt annat. Jag tänkte jag skulle bygga igen här lite och ha den här grottan här under. Jag vill dock inte ha dirt, det känns lite lökigt. Så jag tänker att ta bort och bygga igen istället med så här. Det ser lite normalt ut. Jag kommer inte få bort det här tyvärr. Så det får vara så länge. Det kan se helt okej ut ändå, så det får vara så. Samma sak på andra sidan. Jag bygger helt enkelt bara igen här borta. Jag låter trät vara kvar här och bygger igen där. Så att det är som en liten grej här. Jag kommer säkert bygga igen det med ett sätt att fönster kan göra sen. Så det är lite det. Så det blir just nu.
En dörr måste jag bygga. Se här, lite verktyg också. Vi måste hitta saker, eller vi måste hitta mat och ull. Vi ska leta efter några djur här ute nu, så det blir lite så här prio här. Åh, jag höll på att kräkas ihjäl mig där ett tag, kände jag, men det kan gå. Åh, jobbigt. Åh, luktar ju röv. Det är inte lätt. Jag har ätit 5 kilo vitlöksbröd på jobbet idag. Jag glömde min matlåda ute. Sån här klassisk godhet där. Och sen på jobbet så bara fan. Så jag fick gå till restaurangen på golfbanan och äta mat. Och fyller på med otroligt mycket vitlöksbröd min kollega. Och han trodde jag helt i huvudet. Men det är inget nytt. Så att, det är lugnt liksom. Ser mig lite själv som practical joket på jobbet. Folk gör narr av mig lite då och då. Men någon ska ha det. Det bygger väl moral har jag hört. Okej, får. Ull. Säng. Har det jävla med här, Evie? Fick en ull, fick en där. Du försöker fly. Nej, det gör du inte alls det. Du ska dö i vattnet. 2 stycken har jag. Fick lite iron så vi kan faktiskt fixa ullen utan att behöva döda fåren. Det känns jävligt meningslöst att göra det. Sen kommer jag säkert bygga en farm sen i slutändan också. Du låter leva. Här borta är det en massa pumpor också. Med får där borta. Det här är ett ganska fint ställe faktiskt. Alltså, jag gillar det här stället. Ganska ordentligt. Det känns som det är lite öar och lite vatten och grejer. Man skulle kunna bygga. Det påminner väldigt mycket om Nico. Nej, inte Nico. Pixelön. Inte Pixelön, vad hette ön när jag nycklar borde? Jag får helt enkelt kolla upp de videorna, för de finns fortfarande på YouTube utan att det var ju någon som rippade dem och faktiskt la upp dem. Det är första gången någon snod någonting och det faktiskt var en bra grej. Här uppe skulle jag kunna bygga som ett jävla hus. Planen är det. Åh, det är en störande träd där uppe också. Frågan om jag verkligen ska bygga där då. Om man bygger bort för pumporna där borta. Eller här nere kanske? Ja, här nere. Behålla ön. Jag vet inte. Men vi kommer göra någonting i alla fall. Jag tänkte så kolla in grottarna borta också. Om det är någonting vettigt där. Se om vi kan simma över dit utan att fan drunkna ihjäl oss. Jag hatar att simma. Det är ju inte det bästa och bästaste i livet i Minecraft. I det här spelet som Minecraft. Som det heter Minecraft. Just det. Vi ska ta oss upp här. Wow, perfekt. Åh, kol! Jajamän, direkt bara sådär. 2 steg in. Åh, det är mycket också. De mycket var sådana här buggat. Så det bara liksom, det har varit mer kol. Men det blev en grotta istället. Här har vi hur mycket som helst vi kan hämta. Det är sjukt bra alltså. Packa på oss all kol vi har här. Vi kan grilla lite kött. Och sova i sängen. Inte behöva ha mörker. Det kommer bli hur bra som helst här. Jag har ett ladd. Jag har ett pepp, ett vev, ett rens. Hugg ner allting, hugg allt. Allt ska bort, allt ska bort, allt ska bort, allt ska bort. Så, annars, jag spelar en hel golf i helgen och väg på en Division 1 tävling i Smålandsserien jag spelar i. Så att det gick jävligt dåligt, men det var kul. Det var varmt, det var 28 grader och jag har solbrända armar och kommer aldrig mer gå ut. Så att det är ju rätt bra. Om jag går ut så kan jag gå med sån här parasoll som de har golfbanor i Thailand. Ni har säkert inte sett det. Nu pratar jag bara så här skumma grejer igen, känner jag. Det brukar vara så med mig ibland. Det kommer lite skum fakta ur här. Fan, det är sand här för. Oh, nope. Jag känner inte riktigt för att slåss med en sån där nu. Och det känns att det börjar bli mörkt, va? Känns lite mörkt. Jag tror att här borta är alltså det bästa stället att bygga ett hus på. Jag tror jag kommer bygga det här i början. Det verkar som att det är vårat där man spånar också. För jag spånar ju på ön där. Så att om jag faktiskt dör så kan det vara ganska bra där. Men dock är det ju ute på en... Det är ju fan i spån. Och det är ju faktiskt en server kan man ju i princip... Vad fan var det? Som lät. Bläckfisten. Det var bläckfisten som lät. Frågan är om jag ska bygga någon annanstans lite ifrån där jag är nu. Och bara liksom ha grottan där
bygga upp någon farm så att folk som kommer in nya kan få lite material och så alltså övernatta i början och sen bygga lite längre bort. Jag har inte riktigt kommit under full med vad jag ska göra än, men det kommer, jag lovar. Jag brainstormar nu med den som spelar. Det brukar gå så där, men man kan försöka helt enkelt. Det är inte värre än så. Hoppa ner här också. Gå in i min grotta. Kol har jag, så vi kan bygga lite facklor här. Bygga en jävla massa. Hela 20 stycken. Perfekto. Sätter två facklor utanför här. Så, nu vet vi exakt var vi är någonstans. Och det lyser väldigt mycket där ute. Sätter den där. Och vi sätter en där. Helt fantastiskt. Tog jag med någon sten. 3 stycken. Vi kan hugga ner lite till då. Så vi kan bygga oss en ugn. Det vore helt perfekt att ha nu. Vi kan bygga in lite liten vägg här inne. Kan jag ta den här stenen här helt enkelt. Sådär ja. Måste leta sängen någonstans. Men det måste vi ta bort. Annars kommer vi fastna och dö eller överallt här. Det är dålig stämning då. Så, gjorde lite större här. Och vi ska bygga oss en ugn först och främst. Klockrent. Ugnen är klar. Vi sätter den här uppe. Här köket. Lägger lite sådana där. Och vi ska lägga in våra fläskkotletter. Utmärkt. Vi tänker bygga en säng också. 1, 2, 3. 3 stycken sådana där. 3 stycken ull. Perfekto. Och där har vi en säng. Kan ha den sådär bara helt enkelt. Och så har vi en liten fackla här på sidan här. Så. Där sover jag i eld i örat helt enkelt. Det kommer bli kalas det här. Och lägger oss upp idag. Jag tänkte vi kan börja med att utforska området lite grann. Jävlar, jag vaknade i elden. Det är inte bra. Det känns som att det är lite brandfara, men fan är det. Jag har ett svärd, har jag, eller hur? Japp, det hade jag för att slå ihjäl fåren med förut. Så, vi ska utforska området lite grann. Kolla vad som finns här runt omkring och vad som borde vara ett bra ställe att bygga på. Jag vill ha någonstans till att ha lite... alltså en bra förutsättningar runt omkring en zombie där inne. Man kan vara här, kan gå ut och bränna sig i skogen. I solens skogen. Jävlar vad mycket monster och grejer det här. Spring härifrån. Helt galet. Sån svamp. Tyst. Sån svamp till. Ja, men det här är ett ganska bra ställe också. Det är kor här också. Mycket blommor och grejer. Vi har en öken här borta. Så vi kan gå ut i öknen också. Öknen är ganska bra för man kan hitta mycket grejer. Vi har såna här cones här. Några vattenpölar. Pumpor. Svamp. Massa monster. Vi har grottan nära. Är relativt nära till alltingen. Frågan är varför skulle bygga den här. Vid sjön här. Så att man går ut här så... Kolla på blommorna. Jag tror att man behöver de här. Jävlar vad man har lärt när man hugger ner de här. Helt livsfarligt. Sådär. Jag kan tänka mig att här är ett perfekt ställe att bygga på. Jag tror fan det blir här. Jag tror fan det alltså. Det är fortfarande ett skitstort jävla träd där. Jag hatar av hela min insida, hela mitt liv, att ta ner de här jävla träden. Man behöver klättra runt där. Det tar en halv jävla dag att ta ner de där. Och jag känner inte för det alls. Det är ett riktigt osug på att göra det. Men, någon måste göra det. Och det är jag som gör det här. Så att vi behöver hugga ner de här träd. Vi ska hugga ner små träd också. För jag tänker bygga ett träd. Men jag kommer också behöva jävligt mycket sten. Och det är en grotta under här. Det är bra. Förutom att det är zombies där under. Det är inte så bra. Men, och det är jobbigt som fan att de låter. Vi får gå ner och slakta dem sen tycker jag. Lite rövarslakt. Så, fick ner den här björken. Hatar björk, tycker jag är så sjukt fult. Men här i alla fall ska det bli huset. Hugga ner lite mer träd. Jag borde ha gjort en pickaxe. Vi kan faktiskt göra en som big... Jag har gjort den innan. Vad är det för fel på det här spelet? Sak samma. Vi bygger en sån här. Vi ska ha en yxa såklart. Skulle jag faktiskt ha lite mer stenar bättre. Saksamma, vi använder det så länge. Vi hugger ner träden här så vi får lite yta. Så vi kan börja bygga på. Det kan bli kalas.
Jag vill ha lite, men jag tänker inte göra ett stort hus. Jag känner inte att det, jag känner inte riktigt för att göra ett sånt jävla overkill-hus. Det känns bara lökigt. Och kanske till och med att jag faktiskt kan behålla det där stora trädet och bygga lite längre bak här utan att liksom att det, det blir jobbigt för mig. Att jag kan behålla så här trädet, för det ser rätt bra ut ändå när jag gör det. Lite inramat här, och jag pumparna där också. Så börjar jag bygga huset här, så kommer det bli gå ut på sidan liksom. Så jag tror ändå att jag kan, att jag, att jag kan sköta det här snyggt liksom. Så jag har lite, lite små starka förhoppningar om det här, så jag tror jag kan lösa det. Jag tror jag har en vision i huvudet om hur ungefär hur det ska se ut. Jag tänker inte gå min traditionella stort hus, utan det kommer bli lite mindre, lite stuga. Men ändå inte jättelitet. Jag vet inte riktigt. Jag får helt enkelt lista ut det när jag bygger lite. Det får bli lite brainstorming. Jag har lite inspiration i huvudet som jag har, fan också, som jag har, men ändå inte. Det är lite sådär på en höft just nu, känner jag. Jag har pepp ändå. Så. Kan inte de här träden också. Får hur mycket plats jag behöver. Se helt enkelt. Jag ville vara lite längre bak, så jag tror jag måste ta ner de här träden också faktiskt. Jag tror för att rensa bort allt det här. Fina vattenhål här också. Det verkar vara stor grotta under, för det är ju bläckfiskar, eller på att säga. Fladdermöss, fjärilar, bläckfiskar. Fan, jag kan inte säga någonting. Det eskalerar lite idag, känner jag. Hugga ner träd. Stycka träd. Shit. Sådär, ja. Vi ska ta ner den här björken också. Så bort riktigt mycket rens härifrån. Tyst. Fan, vad störande de är när de låter. Jag tror vi får lösa det på något sätt. Typ lossa in dem i ett skjul någonstans. Men äpplen kommer jag få från satan. Så att man, kan, att man typ inte kan bygga äppelträd typ. Att man fick kärnor utav dem som man kunde typ, ja, men bygga riktigt äppelträd som man slog på. Som i Stardew Valley kan man göra det. Så får man äpplen därifrån. Det är coolt faktiskt. Men man kan inte få allt i livet, som min mamma sa när jag var 25 och ville ha ett eget liv. Se här, vi sätter ut en sån där. Frågan är mellan, hur många ska jag mellan? En och sen en dörr. Kanske något sånt där typ. Ska jag ha ett fönster mellan också? Kanske lite en till då kanske. Det blir bra faktiskt. Så jag vill ha en dörr där, som jag har ett fönster där. Men jag vill ha lite mindre här. Så att en, två, tre. Så jag ska ha ett fönster där. Och kanske inte rätt långt där emellan, utan två fönster kanske. Något sånt där. Kanske lite för litet. En dubbelfönster där. Nej, jag tror det är ganska bra. Eller? Ja då. Jag tror det är ganska fint. Så. Det här är grunden. Men jag tänkte att jag skulle ha två våningar på det här. Jag vet inte. Det känns som att det har varit helt okej. Okay. Kanske flytta bak det lite till bakåt. Jag vet inte. Det här känns ganska stabilt. Det här känns stabilt ändå, gör det. Jag får flytta mig på mikrofonen för. Jag vet inte vad jag gör. Jag tar äpplet också. Jag vet inte. Vi får fortsätta med huset i nästa avsnitt. Jag känner att jag har någonting på spåret här. Jag måste brainstorma i någon timme. Sitta i min ensamhet i en kall dusch. Gråta lite, så kommer nog jag komma fram till vad fasen jag tänker bygga och göra mitt hus. Jag har en idé, fast ändå inte, fast ändå. Det är mycket just nu. Det är jävligt mycket. Och man jävla strul av med Sony Vegas också. Det blir jävligt irriterande. Men, tips till alla där ute. Använd aldrig MP4-filer till Sony Vegas. Det är ungefär som att försöka öppna en konservburk med en skiftnyckel, vilket fungerar i Minecraft. Inte Minecraft. DayZ. Det var ganska dumt sagt. Men öppna en konservburk med en Gosiris delfin. Jag vet inte. Jag är inte riktigt på G idag. Jag ber om ursäkt för det. Men det kommer komma igång. Jag kommer ha laddat lite här. Jag var uppe vid 5 i morse och jobbade, så att jag kanske börjar sova ett par tre år till. Ja, jag är trött där. Sak samma. Jävlar. Sova middag några timmar och drömma om mitt hus, så kommer någon gång det.
Igen, tack så mycket för allt ert stöd. Vi ses snart igen. Ha det så bra allihopa. Nico out.